I lie face down. I have my arm over my head, basically, as though you go to sleep with a baby, you know? One arm, my right arm was on my head like this, my left hand was this, and my face is pushed against, kissing the floor as close as possible. I don't want to move because I know they keep shooting. And next thing I heard, they walking towards us, one of the men. And somehow, one shot hit Bob Brown in the leg, I believe. I don't know what part of body. He screamed, ouch! And of course, shit or something, I don't know what he did. And next thing I know, the guy came close and blew his brain off. And next thing I know, I say, oh, next one be me who get killed, right? So I just didn't think about it. I just think about my little daughter. The next thing I know, I have tremendous pressure, explosion right next to my head, and my arm just feel like falling apart. But I won't dare to move for one single muscle. That's probably that saved my life. I guess the reason saved my life is because my arms is ahead of my head. So the bullet missed the brain and hit my arms instead, and I didn't move, and the blood is all over the place. So they thought I'd probably be dead. Kurt här. Har hon kommit? Nej, det är imorgon. Jag åker upp till Stockholm imorgon. Nej. Det var idag. Nej, det är imorgon. Skitsam. Nu är du väl stolt. Vår dotter har blivit snut som sin far. Va? Du är väl stolt, eller hur? Det är ju patetiskt. Har du druckit? Inte mer än du. Jag slår vad om att du sitter där med ditt whiskyglas i handen. Jag ringer imorgon och berättar. Du gör så fan heller. Här är fikarummet. Okej. Okay. Alltså. Åh, den här flytten drar knäcken på sig. Jaha. Vad har ni hittat då? Vi hittades vid Kragholmssjön. Indränkta i någonting. Vad är det som har hänt? Det är väl det vanliga. Uttråkade ungdomar med frånvarande föräldrar. Titta, där är du ju. Jag köpte med mig lite blommor också. Du får sätta dem i någon vattenglas på flyget. Tänk att det skulle bli polis av henne också. Ja, men det har vi inte sett än. Examen är inte förrän ikväll. Du kanske blir kuggad. Va? Nej, men Ebba, det var skämt. Ja. Så, nu provar du den här så får vi se hur den sitter. Oj. Nej, men ska det vara nödvändigt? Ja. Du har inte haft på den på 150 år. Ta den där nu. Men herregud som du har gått ner. Nej, men lille vän, så där kan du inte se ut. Linda kommer ju skämmas ögonen ur sig. Men så farligt är det väl inte?
Kan jag inte bara se in dig lite då? Lite? Ska inte du med flyget? Jag tänkte du kunde hänga med Svartman på en anmäld försvunnen. Ja, lite mjukstart sådär. Men där är det ju. Okej? Mm. Hej. Hej. Vad gör du här? Jag jobbar här. Ja, men jag har ju perfekt i Stockholm. Den var igår. Igår? Linda. Nej, inte igår. Det var igår jag tog min examen. Tack för att du kom. Ska vi gå? Linda. Svartman. Jag tar hand om det här. Du sa den 25. Det är den 25 dag. Det var idag du skulle... Jag bergs på att du sa den 25. För jag skrev upp det. Du kan få se själv. Jag skrev in det i min... Nej, det fick jag. Okej. Ja, Wallander här. Ja. Ja, visst. Ja. Ja, men det säger vi. Det är bra. Ja, fint. Tack så bra. Hej. Okej. Okay. Vad vi har är alltså en kvinna, Birgitta Medberg. Anmält försvunnen, borta sedan igår. Det är inte så länge. Det finns säkert någon väldigt enkel förklaring på det här. Ja, det har ni väl pratat om på polisskolan, va? 9 av 10 försvunna brukar helt enkelt ha glömt bort... Och... Sin dotters polisexamen. Ja, men Linda. Här är det. Hej, Linda Wallander från polisen. Hej, Vanja Medberg. Ja, jag är också... Fast jag har inte med mig... Ja, Kurt. Kurt Wallander. Han är också polis. Pelix, snälla. Jag har precis separerat så att vi bor bara här tillfället, Felix och jag. Felix tycker inte det är så kul. Din mamma, hon försvann igår, eller? Ja, Felix fyllde år, vi skulle ha kalas och hon kom aldrig hem. Har det hänt förr? Ja, hon har varit borta och inte kommit hem. Ja, det händer ibland att hon blir borta några dagar när hon hittar någon gammal okänd stig eller så. Hon är alltså kulturgeograf och kartlägger gamla bortglömda vägar och så. Men då hör hon alltid av sig om hon inte kommer hem. Har hon mobil med sig? Ja, jag har provat att ringa men hon svarar inte. Hon kanske bara hittat någon sån här gammal stig och glömt att ringa. Nej, hon skulle aldrig glömma Felix födelsedag. Aldrig. Sån är inte mamma. Felix! Det där, har du sett? Precis den där vespa hade jag när jag gick på skolan. Samma färg också. Jag tänkte om ni skulle gå ut med någon efterlysning så... Ja. Tack ska du ha, men jag tror vi väntar till imorgon. Om hon inte har dykt upp då så skickar jag hit lite folk som får ta sig närmare dit. Ja. Tänk om det har hänt någonting då? Hon sa ju att mamman aldrig skulle försvinna utan att röra sig. Särskilt inte på sitt barnbarns födelsedag. Ja, men du, vi, min erfarenhet säger att vi ligger lite lågt i morgon. Nu åker vi hem så får du packa upp. Installera det lite. Då kan vi gå ut och checka mitt mat. Vad säger du om det? Ja. Vad är det? Jag förstår inte hur det funkar faktiskt. Funkar? Vadå? Du tror att man suddar ut grejer och sopar under mattan. Och bjuder mig på lite middag och så hejsan hoppsan. Fattar du ingenting? Vadå fattar? Det är ju förbannat jävla kränkt jag blev! Jävligt ledsen. Och för vilken jävla gång i ordningen i mitt liv, va? Så titta, så står du bara där som en blank jävla fisk. Det låtsas som att ingenting har hänt. Har du ingen som helst inlevelseförmåga? Vadå? Att det var ju ett misstag. Skyll ifrån alltid. Fy fan vad trött jag är. Thank you.
till Linda Wallander. Jag behöver polisförstärkning. Jag har hittat ett lik ute vid Kragaholm och jag tror att det är Birgitta Medberg. Va? Vänta. Fan också. Jag befinner mig i latitud 55,3 grader. Och longitud 13,45 grader. Linda. Men Kurt, men lugna dig. Kurt, vänta! Hej, det är Anton, den där saknade kvinnan, Birgitta Medberg. Vad fan håller du på med egentligen? Fick du inte lära dig någonting i den där jävla skolan? Sticka ensam ut hit och säga att jävla skit till någon. Men... ensam mitt i skogen, är du fan inte klok? Har du kommit hit för att spela hjälte eller? Du, jag hittade henne inte, det är värt någonting. Inte till vilket jävla pris som helst! Du har gjort alla fel en polis kan göra. Fattar du? Jag är förhörd. Ja, ja. Du åker hem till mig. Omedelbart. Stanna där. Nycklarna. Kurt. Men hej. Hej. När kom du? Idag. Kom in. Gud, vad länge sedan. Linda. Vad är det? Det var inte meningen. Det bara kom. Jag var med om... Jag hittade en ihjälslagen kvinna ute i skogen. Vad skrog jag honom till? Fy, vad äckligt. Vad var det som hade hänt då? Men förlåt. Grattis. Vadå? Till polisexamen. Hur var det att träffa Kurt igen då? Skitkul. Nej, jag har ingen mjölk. Går bra utan? Ja. Var samma skitstövel som alltid, eller? Nej, ett snäpp värre faktiskt. Farsor liksom. Jo, men alla farsor är inte så. Han är så. Han är som ett sårigt jävla eksem som man kliar sönder så fort man träffar honom. Det finns ju andra. Som din till exempel. Men han försvann ju i alla fall så du slapp på honom i ditt liv. Tror du att det är bättre då? Ja, för min del hade det varit det. Inte för min. Jag har saknat honom varenda dag sedan han försvann. Det är jättegott det. Mm. Det är samma som alltid. Du, skulle det vara okej för dig om jag bodde här några nätter? Ja, eller...
Har du ingenstans att bo? Jo. Han vill att jag ska bo i mitt gamla flickrum. Du vet. Höra honom bli full och lyssna på raspiga Jussi Björling. Jag ska försöka hitta något så fort. Men så självklart. Det går jättebra för att jag har ju... Eller alltså det där är en bäddsoffa. Så du kan ju ta den så länge. Är du säker? Ja, men självklart. Självklart. Vill du ta en dusch? Jag tror jag gör det faktiskt. Gör det. Ligger handdukar där? Hur fick du tag på den här lägenheten? Den är jättefin. Jag ställde min bostadskön bara. Vad heter han? Vem då? Din kille. Jag har ingen kille. Hej, hur är det? Jo då. Gå hem och vila du så tar matchen som jag över. Nej, men det behövs inte. Och vem har vi här, Nyberg? Morgon. Jag sover inte om ni vill tro. Trodde jag inte heller. Ja, vi har hittat mordvapnet. Fingeravtryck? Ja, överallt. Har vi kört dem? Ja, visst. Men vi har inte fått någon napp i vårt register så vi har skickat dem utomlands. Men det lär ju ta några dagar innan vi har dem. Vad har vi mer? Vi har en möjlig koppling till den där svanbränningen också. Den här är fylld med samma brännbara ämnen som man använder på svanarna. Mm, och så har vi hittat platsen där svanarna brändes också. Ligger bara några kilometer härifrån. Hej! Hur går det? Jo då, det går bara bra faktiskt. Men om man går fram till en svan med en sån där pumpgrej så flyger den bara iväg eller går till attack. Nej, inte nödvändigtvis. Om man har matat dem med en sån här pulver. Vad är det för något? Ja, det är något foder för fjäderfä. Fåglarna har antagligen aldrig ätit så gott de senaste 14 dagarna. Så man matar dem för att de ska bli tama så att man kan bespruta dem? Ja, det är en rimlig hypotes. Och varför gör det sig så mycket besvär att bränna några svanar? Och så blir tvingad att mörda när man blir upptäckt. Det här kan ju inte handla om några vanliga ligister. Det måste ju vara något annat. Vi hittade den precis. 400 meter bort mot svanbränningen. Så, då räcker det. Du har börjat att sköta dig. Det ger resultat. Vad är det fan annars? Hur känns det? Toppen. Ja, jättebra. Men? Oj, ska jag vara ärlig? Helst inte. Whiskyn. Sakta whiskyn, sin helvete. Allt har ett pris. Man kanske kunde ersätta whiskyn med något annat. Att ersätta ett behov med ett annat, det löser oftast inga problem. Säg inte det. Sen på rörs kanske. Så, och så sista. Nej, kan vi inte gå resten? Jag orkar inte mer. Jo. Tänk att du kom tillbaka hit igen. Varför gjorde du det? Jag längtar efter Kurt. Säkert. Nej. Jag kunde ha fått anställning i Boden också, men vem fan vill bo där uppe? Förhoppningsvis de som bor där. Du då? När blir du klar? Du vet att det är dig vi hoppas på. Va? Eller vadå hoppas? Vilka vi? Alla! Om du vet, vi som höll på där och knullar runt och söp som svin medan du plunkade. Du är bäst på allt! Datavärldens nya geni, när blir du det då? Ja, men jag är nog klar till hösten. Jag har bara ett par resttenter kvar. Går du kvar i Lund? Ja. Eller jag har kvar mitt studentrum. När blir du klar då? Till hösten. Du har en kille. Nej, jag har ingen kille. Har du? Nej, fy fan, jag är lesbisk. Ja, men jag skämtar, fattar du väl? Åh, titta. Han
Linda, är du som gått och blivit polis? Ska du inte visitera mig då? Lägg på. Välkommen, skål. Linda. Tack. Skål, Anna. Skål. Åh, gud vad gott. Nej, men gud, så söt. Gullig. Kolla. Så när gör man inte på beställning? Anna, vill ni dala? Nej. Varför då? Nej, men jag har ingen lust. Förlåt. Varför då? För att jag tycker att det är sjukt. Nej, men. Vadå? Men jag tycker att det är konstigt att det inte finns någon pappa. Ja, men det var ju ett medvetet val som jag gjorde, eller hur? Det vet du ju. Och inte en pappa jag vill ha. Ja, det var så jävla sjukt om man ska börja åka till Danmark. Ja, men dessutom är pappa något av det mest överskattade som finns. Hur kan du säga så? Ja, men det är sant ju. Kolla på dig själv. Du har ju inte träffat din på över 25 år. Du har ju klarat dig bra som helst. Men hur vet du det? Nej, pappor, de... Först så skapar de problem. Sen försvinner de. Sen kommer de kring och sörjer dem resten av livet. Nu är bara världens finaste lilla tjej. Som är inseminerad. Nej, men Anna. Men tycker ni att det är rätt att man skapar nya människor på konstgjord väg? Men ge det nu. Julia, för fan inte konstgjord. Jag har fött henne precis som alla andra mammor föder sina barn. Fött, ja. Men du har ju låtit det injiceras med en anonym spermie för att du ska slippa ha en pappa till ditt barn. Tror ni att det är naturens gång? Inte konstigt att världen ser ut som den gör. Anna. Helvete vad de hände. Ja, dumma, dumma Anna. Jag går hem. Va? Jag går hem. Varför det? Anna. Anna. Hej, det är Linda. Jag undrar bara vart du tog vägen. Du kan väl ringa mig så fort du har hört det här. Bra. Hej. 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 Har det hänt något? Nej. Vad gör du här då? Jag är på väg till Rättsmedicinska Lund. Jag ska träffa obducenten. Ja. Ja, Birgitta Medbergs alltså, obducent. Så jag tänkte att du, om du hade lust att hänga med och se vad hon kommer fram till. Jag menar, det är en sak att sitta i skolbänken och prata om det, en annan sak och se hur det går till i verkligheten. Det kan man lära sig mycket på. Jo. Visst. Men jag ska bara klä på. Visst. Vi har inte fått några svar på fingeravtrycken än, men det står ju helt klart att Birgitta Medberg var på fel plats vid fel tillfälle. Har du pratat något med mamma? Nej. Skulle jag ha gjort det? Ni har ju en dotter ihop. Jag ringde henne för ett halvår sedan. Ja, hon sa att hon hade det bra. Vad bra.
själv då? Träffar du någon? Kvinna? Nej, det är ett avslutat kapitel för min del. Vem fan skulle hinna med det? Kunde du se när det skedde? Ja, det är svårt att säga exakt. Men att döma av blödningarna skulle jag tippa någon gång under den 24. Och när avled hon? I förrgår, vid 16:30. Så hon föll alltså ner från ravinen och kunde inte ta sig därifrån, och ett dygn senare kom gärningsmannen. Ja, själva dödsorsaken är inte så mycket att orda om när man ser skadorna. I princip är hela ansiktet, eller det som en gång var ett ansikte, en enda stor fraktur. Från näsan ner till öronnivå. Faktum är att det liknar mer ett trafikoffer än mordoffer. Hade jag kommit en halvtimme tidigare kanske hon hade varit i livet. Eller också hade du varit död. Vänta, kan du stanna här? Vadå? Nej, men stanna bara. Jag måste kolla en grej. Nej, men var ska du? Jag kommer, okej? Men Linda! Hon har bara lagt av med stövlarna. Vem då? Anna. Hon har inte varit där på över ett år. Nu är det någon annan som bor i rummet. Hennes grej stod i den här kartongen. Det är märkligt. Inte mig har hon inte sagt någonting. Ja, men det kanske har haft så mycket annat att prata om. Nej. Alltihop är bara lögn. Igår försvann hon bara. Kanske vi ska gå ut med en efterlysning. Jättekul. Ni skulle inte kunna göra något annat tills vi är klara. Nej. Nej, men då får ni väl ta en paus, för ni ska ut. Ni ska ut! Okej. Okay. Vad är klockan? Hon är... Ja, men skulle inte han vara här nu? Jo, men han kanske har blivit försenad eller... Ja. Fingeravtrycken, har vi fått in något där? Nej, Danmark gav ingenting och Norge väntar vi fortfarande på. Var det här svanfodret på det för? Ja, det finns att köpa precis överallt, det ger ingenting. Men den där bibeln... Ja, vad är det med den? Ja, Nyberg hittade samma brännämnen på den som på svanerna. Det fanns det fingeravtryck på den? Ja, men inte samma som på stenen. Ja. Har vi bibeln här? Nej, den är hos översättaren. Och några anteckningar på hebreiska i den. Mm. När är översättningen klar? Imorgon. Ja, det är allt vi har. Inte ett skit. Vi kan inte bara sitta här och rulla tummarna. Ja, hallå, det är jag igen. Jag skulle bara kolla om du hade kommit hem. Ring mig när du har det här. Ja. 76. Linda, kom och kolla. Va? Kom och titta här nu, ska jag visa dig. Då står det, va? 76 KMH, det är ju kilometer i timmen. Eller, ja, hours till engelska, men det fattar du. Mm. Är du med nu? Ärligt talat, vad gör vi här? Vadå? En kvinna har blivit mördad och så står vi här och jävlas med folk. Men vad fan? Jag skulle ju visa dig den här, ja. Ja, ja. 113, du, fort, skynda, vinka in den där bilen. Vadå, ska jag göra? Ja, men skynda dig nu, det är en klockren fortkörning. Ja. Visa vad du kan nu. Ja! Hej, jag är polis, det är brådskande. Ja, stanna bilen. Jag har inte tid. Inte hur det där leendet funkar inte, stanna bilen. Jag har inte vad jag säger, det är brådskande. Stanna och kliv ur bilen. Är det din bil? Ja, det är min bil.
Alkotest. Nej, men vad fan. Kan du vara snäll och blåsa? Vad fan, menar du allvar? Blås! Stefan Lindman, är det inte du som ska börja jobba hos oss? Jo, det stämmer. Du kan köra, jag skriver en rapport på det här. Det gick ju jättebra. Hopp, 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 hopp. Ja, hej. Stefan Lindman. Skulle du inte ha kommit lite tidigare? Jo, här lite sen. Det var någon jävla trafikpolis. Så, inte den sortens språk här, tack. Här håller vi en hövlig ton. Ta den här. Hallå, hallå. Den kom just. Jag tror att det kan vara visst intresse. Okej, tack. Längst ner. Till höger. Nu, titta. Där är du. Fick du inte reda på när vi skulle börja, eller? Jo, jag är ledsen. Jag blev stoppad av någon nitisk kollega som övar fartkontroll. Jag trodde ni var underbemannade. Ja, det är vi också. Det betyder ju inte att man får bryta mot lagen hur som helst. Ann-Britt Höglund. Det här kom just in. Jag tror du har rätt hög prioritet. Får se. Vad är det? En identitet, en norrman, Torgeir Langås. Vem är det? Det är han som förmodligen mördade Birgitta Medberg. Fingeravtrycken från mordplatsen gav napp i Norge. Anledningen till att det tog sån tid är att han dödförklarades 95. Dödförklarades? Ja, han var med på Estonia 94. Förstår jag inte. Överlevde han Estonia? Ja, det var många som använde sig av Estonia för vi dödförklarade för att få sina identiteter utraderade. Och han var väl en av dem då. Ja, tydligen. Ja, men nu har vi i alla fall en identitet att gå ut med. Ann-Britt, tar du hand om det här? Ja, visst. Och du, Martinsson, du kan väl kolla bibelkillens fingeravtryck. Kontakta inte på mig en gång. Bra. Du var med den där trafikpolisen. Att du hade... Jag brände på lite för att komma i tid till mötet. Så stod de med laser någon mil utanför huset. En ung tjej som skulle vara duktig. Jävla idiot. You're sorry. Ja, vadå? Är det någon du... Har du hittat någonstans att bo? Ja, nej, jag får bli hotell tills jag hittar ett hus. Vad tror du då? Om det här fallet? Mm. Ja, att det lutar åt någon psykopat med... Missryktad kärlek till svanar. Sen blir han påkommen av någon gammal oskyldig. Kvar? Ja? Det är de där militärerna igen. Kan du ta det? Ett nytt inbrott? Ja, jag är rädd för det. Hur mycket var det, sa ni? Va? Hur mycket? 2. Va? 200 kilo. Så pass ändå. Nej, nej. 2 kilo. Herregud. Och jag lyckades bli av med flera ton av den här skiten. Gick det inget larm? 2 ton? Vad fan ska man med 2 ton till? Va? Ja, vi ska springa hamnen i Ystad. Hamnen i Ystad. Ja, om det blir krig alltså, så att inte fienden kan lägga till. Thank you.
Towards the end of the 70s, nearly 900 people committed mass suicide in Jonestown, Guyana, at the will of their cult leader, Jim Jones. One shot hit Bob Brown in the leg, I believe. I don't know what part of body. He screamed, ouch! And of course, shit or something. I don't know what he did. And next thing I know, the guy came close. Hallå? Anna, är det du? Anna? Är det bara jag? Jag vill bara kolla om du kommit hem. Nej, det är jag igen. Alltså, nu börjar jag bli riktigt orolig. Har det hänt någonting? Hör av dig. Vad kul! Men vem då? Jag vet inte. Jag bara hittade det där gravtestet. Fan, konstigt att hon har sagt någonting. Men hon kanske inte vill ha barnet. Varför det? Hon har inte sagt någonting om det. Jag ser ingenting nu för tiden. Hon har faktiskt blivit jävligt märklig på sistone. Jag vet inte. Hon är konstigare än vanligt. Jag vet inte, det känns inte som jag känner den längre. Du sov ju själv på stranden ju, eller hur? Jag blev så trött på den, så jävla dömande. Jag blev faktiskt ledsen av det där. Vem fan är det som är pappa? Ja. Vem hon knullar med? Vem har Anna knullat med? Cyklar? Ja, eller jag är på väg hem faktiskt. Ja, jag försökte få tag på dig men... Jaha, okej. Okay. Jag var hemma hos Myran. Myran? Ja. Yes, Myran? Ja. Ja, ja. Kul då. Jag satt i tråd. Jo, men jag var nästan klar. Det blir en spinnnota. Nej, farsan lägger. Nej, men de känner mig. Det hamnar på gud. Jaha. Så. Ja. Mm. Hur har du det med spriten då? Spriten och jag har gjort slut. Har du slutat dricka? På tillfället, ja. Varför det? Varför det? Är inte det bra det heller? Är du sjuk? Nej, men jag kanske är rädd för att bli. Du sa att du skulle på någon koll och nu säger att du ska sluta dricka. Är det något fel på dig? Ja, jag är en blank fisk. Lägg av. Menar du att du har varit orolig för mig? Ja, tycker att det är underligt. Nej, för sig inte. Fast, ja. För det är man ju inte så van med att du är orolig. Det är man inte. Och då har man varit polis i, vad är det, 30 år. Haft ett litet barn där hemma som aldrig vetat om pappa ska komma hem eller inte. Eller hittas med ett stort jävla hål i huvudet. Så låtsas man helt oförstående när barnet säger att det kan vara oroligt. Du är väldigt underlig ibland. Men är det så du har haft det? Ja, det är faktiskt så jag har haft det. Det är så alla barn till poliser har det. Ja, ändå tänker du själv bli polis?
Ja, men jag har ju inga barn. Nej, men en vacker dag så får du väl det. Och då kommer de ligga och snurra runt där i sängen. Man kan sluta som polis. Nej, inte om man är en bra polis. För då låter man sig långsamt mala sönder och brytas ner. Utan att göra någonting åt det. Varför? Därför att man är så uppslukad av sin uppgift i början att man inte märker att man förlorar både fru och barn. Och till slut så har du ingenting kvar utom din polisbricka. Den jävla förbannade polisbrickan. Och utan den så är du ingenting. Och du klamrar dig fast vid den. Men vad fan är det som säger att det ska bli så för mig? Därför att du är så jävla lik mig. Jag är så jävla lik mig. Nej, men det är inte bara du som är orolig, Linda, men... Man lär sig förtränga. Du vet, oron, den finns där hela tiden. Oron för att du... Det finaste man har ska försvinna. Oron för att man inte finns på plats. Du finns på plats. Det är ju samma plats dessutom. Det tog ju några år innan jag insåg att det var upp till mig att ta mig till den här platsen. Om det överhuvudtaget skulle bli någon fortsättning. Så nu, nu är du här. Ja, visst. Jag är här nu. Kökvaktmästaren påstår att hon heter Malin Krantz. Han var med när hennes barn döptes. Vad jobbar hon? Hon var läkare på lasarettet. Okej, okay. Bra, tack. Malin Krantz var gynekolog. Utförde aborter. Hon var tydligen en av de bästa i land. Ritualmord. Av vem? Varför? Fanatiska abortmotståndare. Vi får kolla församlingarna här runt omkring. Jehovas vittne, Livets ord och Pingstkyrkan. Allt var skit nu. Den där bibeln vi hittade. Kan den ha någonting med det här att göra? Ja, allt kan ha med det här att göra. När är översättningen klar? Ja, den borde vara klar nu. Jag ska se till att någon åker iväg och hämtar den. Här är den. Linda. Ja. Hörru, det är mer smaragder ute. Endast Herren din Gud ska liv giva och endast Herren din Gud ska liv taga. Den som försöker ta Herrens plats ska Guds brinnande vrede få känna. Guds brinnande vrede. Och de barn som Herren din Gud själv inte givit liv ska i syndafloden drunkna. J. Jones. J. Jones. Står det? Får se. Tänk om det är Jim Jones. Vem är det? Hon ledare för Jonestown. Fick 900 sektmedlemmar att begå kollektivt självmord. Någonstans i Guyana i slutet på 70-talet. Den här bibeln är ju därifrån. People's Temple, det var det sekten hette. Ja, det här blir bara bättre och bättre.
Tror du inte att jag också har tvivlat? Så många gånger som jag har tvivlat. Men varenda gång som jag har kommit fram till, det finns ingen annan väg än den här. Vi är bara i början, det vet du. Vi har mycket större uppgifter framför oss. Då måste vi stå starka. Nu får vi inte vackla. Utåt får du aldrig visa svaghet. Jag vet att du innerst inne vill det vi alla vill, och då finns det ingen annan väg än den här. Vi måste ta vårt ansvar för mänskligheten, eller hur? Jag skulle aldrig leda dig på fel väg. Gud, du som har utsett var och en av oss att utföra dessa gärningar, ge Anna kraft och mod att utföra sina uppgifter. Låt oss rena din kyrka. Ge oss kraft att utplåna den synd som din boning blivit. Ge oss kraft att jämna din boning med marken. Kyrka gifter sig André och Santiago på lördag. Det är första gången som Franska kyrkan förrättar vigsel av ett homosexuellt par. Och det har skapat stor debatt. Ja, Stefan. Ja, hej Fanny. Hej, hur är det? Ska du komma hit? Nu? Ja, har mamma sagt det? Okej, får jag prata med henne? Du kan inte lova henne att komma hit utan att prata med mig. Men jag har ingenstans att bo. Jag är klart att de ska få komma hit, men jag bor ju på hotell. Jag kan ju för fan inte ha en... Hallå? Frågan är väl vad bögjävlarna ska in i våran kyrka och göra. Ja, då du har väl aldrig varit där? Nej, jag inte tänker jag gå dit heller. Fy fan. Kurt, kan du komma in ett tag? Hej. Hur går det för er? Ja, ska jag uppriktig så har jag inte den blekaste. Jag sitter och funderar på om du behöver förstärkning från ordningen. Ja, men inte de kommenderade till homovixen imorgon? Tänk på Linda. Linda? Aldrig. Varför inte? Hon är skärpt, hon är insatt och hon vill inget heller. Jag är medveten om att hon är ung och oerfaren, men... Men du hör väl vad jag säger? Och du hör vad jag frågar, varför inte? Hon är faktiskt en polis som jag anställt i första hand och inte din dotter. För mig är det precis tvärtom. Jag vill inte släppa in min dotter i en mordutredning som är sjukare för varenda jävla dag som går. Du vill inte släppa in din dotter? Jag vill inte släppa in min dotter. Du kan väl för helvete lyssna något? Kurt! Du måste skynda dig. Följ med. Lisa, kom du också. Vad är det som har hänt? Det är bättre att du får se det här själv. Är Kurt eller Lisa här? Jag har inte tid just nu. Vad som har hänt? Guds brinnande vrede. Endast Herren din Gud kan liv giva. Och endast Herren din Gud kan liv taga. Den som försöker ta Herrens plats ska Guds brinnande vrede få känna. Men det ligger här ute på nätet. Kan alla se det här? Malin Krantz som arbetade som abortläkare vid Ystads lasarett. Hela avrättningen filmades av gärningsmännen som också lagt ut den på nätet. Polisen vet ännu inte vilka de är. Lisa! Jag kommer!
Kurt, vi måste ta en presskonferens. Andre. Vi fan, vilka jävla galningar. Sätta eld på Svana bara för en jävla vignett till en film. Och sen lägga ut en hängning. Kan det bli sjukare? Typiskt sektbeteende. Nej, det här är ingen sekt. Vi har kopplingar till Jonestown via den där bibeln, om inte det var spelar ingen roll. Det här är ingen sekt. En sekt vänder sig inåt. Det är någonting annat. De vill visa den här avrättningen för att nå ut med sitt budskap. Guds brinnande vrede. Någon slags jihad. Frågan är ju vad de vill. Ja, just det. Och när de slår till nästa gång, för det gör de. Okej. Okay. Vad är det vi har? Vi kan knyta ihop svanarna och mordet på Medberg och den här hängningen och bibeln. Och så har vi en gärningsman som kan knytas till Medbergsmordet. Men vad har vi mer? Vi har 2 ton stulet sprängmedel. Ja, jävlar. Jag ska hälsa. Ja. Eller du vet ju vad jag heter. Linda Wallander. Wallander. Så polis kan man ju inte tro. Man måste veta. Det låter ju tänkbart. Men som sagt var, det kan jag inte helst svara på. Men vad fan? Vadå, vad är det? Min cykel har blivit snodd. Utanför polishuset. Det är ju helt jävla otroligt. Är du säker? Har du inte ställt den någon annanstans? Du, jag vet var jag ställde min cykel. Jag ställde den i det här stället. Vad är det? Vad är det som är så kul? Att min cykel är snodd. Nej, jag kom att tänka på en skylt jag såg en gång i Huskvarna. Det var kommunen som hade satt upp den. Så stod det så här. Ställ dig cykeln utanför stället. Ställ den i stället istället. Kul. Ja, lite. Vill du ha skjuts då? Ja. Ja, hallå. Hej Fanny. Är du hemma redan? Oj då. Har du? Vad heter han då? Kasper. Ja, vad fint. Kan han kramas då? Vad sa du? Ja, okej. Hej då. Unga. Helt plötsligt bara hej då. Lägger dem på. Hur många barn har du? Inga. Jag ska bara kolla om de har fått in något. Vad är du ute efter? Jag vet inte. En bit utanför. Något sånt där kanske. Men den är ju såld. Ja, något sånt. Något åt det hållet. Du då? Nej, jag trivs bäst i stan. Jag tar cykeln mitt framför näsan. Skräms. Var har du varit? Jag har varit jätteorolig för dig. I Lund, sa jag inte det? Det har du väl inte alls varit? Jag har till och med varit där och letat efter dig. Har du? Förresten fick jag med mig en låda med dina grejer. Har du tittat i den? Varför skulle jag göra det? Va? Nej, men nu får du fan förklara. Jag har varit skitorolig och ringt din mobil 1000 gånger. Jag ville vara i fred bara. Jaha. Okej, men du kunde ha lämnat ett meddelande. Om jag vet, förlåt. Jag borde ha gjort det. Varför har du inte berättat att du är med barn? Jag är inte med barn. Har du glömt bort att jag är polis? Vad menar du med det? Du, jag hittade graviditetstester som du hade kastat. Nej, Anna.
Inte så. Det löser ingenting. Jag lovar. Vet du vad? Du, jag sätter på lite te och så får du berätta vad som har hänt, okej? Okay? Vi får prata om det där imorgon. Just nu behöver jag bara sova. Är det säkert? Ja. Jag mår mycket bättre nu. Godnatt, Linda. Godnatt. Vad är det? Jag undrar bara om jag får. Vadå? Sova. Om jag får sova hos dig. Är det okej? Gumman. Så. Ah. Jag kommer snart. Kommer, Julia. Somnat nu i alla fall. Hallå? Vi har tagit honom. Va? Jag är för fan.
bara berätta exakt vad som hände. Kan du göra det? Anna, kan du hämta ett glas vatten? Oh, fan i helvete, gör hon här då? Men jag kan inte lämna henne ensam, jag är orolig för. Berätta nu, berätta exakt vad som hände. Kurt. Kurt Wallander. Stefan Lindman. Linda har informerat mig. Har du någon uppfattning om när det här kan ha ägt rum? 03:23. Vet du vem det kan ha varit? Bor barnens pappa här? Det finns ingen pappa. Finns ingen pappa, men det finns det väl alltid. Julia är inseminerad. Kurt, kom och ta. Kom. Så. Minns du det där bibelcitatet från en av anteckningarna? Alla de barn som... Som Herren är Gud själv inte givit liv skall i syndafloden drunkna. Just det. Kan det vara dem? Guds brynande bred. Ja, vem är du? Anna Westin. Jag är kompis med Linda, så jag följde bara med. Jaha, ja, så är du tillbaka. Det var ju skönt. Jag var i Lund. Ja, ja, men det är nog bäst att gå hem nu, för det finns inte mycket mer här du kan göra. Jag måste gå. Va? Varför det? Jag får inte vara kvar längre. Vänta. Du? Jag kommer snart. Ja. Varför det? Vem är det som säger dinorna, det? Dinorna, farorna. Dinorna, farorna? Kommer du inte ihåg vårt hemliga språk? Du var lindorna och jag var annorna. Minorna, farorna. Vad är det med det? Min far. Ja, det vet jag. Vad är det? Det är ingenting. Lugnt. I don't know what part of body. He screamed, ouch! And the corset or something, I don't know what he did. The next thing I know, the guy came close and pulled his brake off. And next thing I know, I say, oh, next one will be me who get killed, right? So I just didn't think about it. I just think about my little daughter. The next thing I know, I have to... Erik Westin. Han var i Jonestown. Han är här nu. Jag tror jag vet var han håller till. Jag är på väg till mäklaren på Trädgårdsgatan. Okej, okay, hej.
Visa händerna! Ner på marken! Händerna över huvudet! Lätt! Och lätt! Vi kör efter en grå skåpbil som stack från gården. Den är fullastad med sprängmedel. Kurt! Titta på det här. Ska de spränga en kyrka? Ja, det är tydligt, men frågan är vilken. Homovixen. Ta reda på vilka från ordningen som är där. Linda, Wallenbergs kyrka. De måste stoppas. Okej. Okay. De är på väg till bröllopet. Vi har Gud på vår sida. Vi ska visa att man inte besudlar Guds boning. Man skymfar inte Gud i hans eget hus. Vi ska utplåna syndarnas kyrka. Det är Guds vilja. Lugna ner dig, säger jag! Jag förstört allting! Släpp mig!
Ja. Många är de som försökt att lägga krokben. Men här är vi nu samlade för att befästa och fira Andrés och Santiagos kärlek till varann. Ursäkta. Hallå. Ursäkta, men alla måste lämna kyrkan nu, omedelbart. Varför är hela friden då? Ja, därför att vi måste evakuera. Så om alla bara kan gå ut lugnt och försiktigt mot utgången. Stanna bilen! Håll käften! Fattar du inte det? Så du kan säga vad som helst. Du kan sätta dig mot Gud. Det där spelar någon roll. Det är sådana som du som förstör allting och alltihop helt fel. Han var min Gud. Det kommer du aldrig förstå. Jag älskade honom. Det är han som är far till barnet. Eller hur, Anna? Eller hur? Nu håller du käften! Annars vadå ska du döda mig med? Ingen pappa som älskar sitt barn gör så. Ingen annan. Snälla Anna, kan du stanna bilen? Stanna! Anna, du är ingen mördare. Snälla Anna, stanna bilen. Snälla stanna. Mm-hmm.